Shizaki skickar in den här bollen och det är farligt här och det är mål! Och det är Nils-Erik Johansson eller Højfeldt som gör målet. Nils-Erik Johansson ser ut att vara som är sist på den bollen. Han hänger i luften och gör 1-0 för hemmalaget AIK. Och det kom via en fast situation i Shizakis hörna. Och Højfeldt och Nils-Erik Johansson går högst upp i den här kampen. Vi kikar på vem som är det som trycker dit den här bollen. Ja, det är nog Nils-Erik Johansson ändå som är den som är sist på den här bollen. Ja då. Och återigen så är det kaptenen som kliver fram och ger hemmalaget ledningen med 2-0. Sedan